Och 4 timmar. Det vet hon. Och 45 minuter ingång då. Men hur var gränsen där? Ja, den är ju här och det är sagt. Från Udden. Kom in. Det er en ny vinter.
Du vet det är inte. Så jag får komma till stil. Det er ferdig. Är ni klara? Vi börjar med damerna. 1 på 2720. Men vad fan? Det får man säga. Kramar gumman. Jag behåller den där. Ja. Två, Ulrika Karlsson. Nu kom du. Nu kom du. Det är något. Välkomna. Vad skriver jag? Jag har glasögon på mig. Ola skriver sitt namn själv. Nej, det har jag inte.
Det är en kar. Vi tog tre dampriser. Och då har vi sen herrarna. Vi har en vinnare som är nästan på 10 kilo. Johan Kakko. 9062. Varsågod Johan. Tvåa, Mikael Lindholm. 6590. Sådär. Sådär. Varsågod. Trea, Erki Jakkonen. 6260. Sådär. Sådär. Varsågod. Fyra Villo Nejonen. 5556. Och så har vi femma Kenneth Sandemann. 5256. Vi tog fem priser. Du kom på pallen. Jag har känt på. Jo. Ja, Olle, har du någonting att säga? Nej. Vi får tacka så mycket. Det var, vädret blev sämre, men isen var bra. Skitfiske.